Om du söker en kraftfull yogi som ska hålla i många år, kan den här Gya 05 från oss vara ett alternativ för dig. Häng med, ska jag berätta mer. Det här är Gya 05, en kraftfull yogi som också passar till framtidens 5G-frekvenser. Den antennen täcker 700 upp till 3600 MHz. Och på 3600 MHz där finns ett område som man kommer ta i drift för 5G inom några år sannolikt. De här antennerna levereras i ett par och man installerar dem på en antennmast med hjälp av ett fäste som finns här. Och sen så medföljer det då en antennkabel. Och i ändan av den antennkabeln så finns det då SMA-antennkontakter för att ansluta till en router till exempel. Just den här antennen den har 8,5 till 10,5 dB förstärkning över hela det här bandet. Och som du ser så är det en väldigt kraftfull yagi-antenn som är gjord för att sitta utomhus under många, många år. Den här antennen är tillverkad i metall och den är utvecklad och tillverkad i EU. Den här antennen finns att beställa på vår hemsida. Om du har några frågor så surfar du in där på www.indu.com där du också kan chatta med vår kundtjänst. Och om du skulle ha några ytterligare frågor så kan du alltid ringa oss på 08 659 43 00. Tack och hej!